Ja, då var det dags för ringmärkning av de allra första ungarna i Tonfalk Almnäs-projektet. Helge Sund från Falköping klättrade upp och hämtade ner tre fina, välväxta ungar. Och väl nere på marken stod Åke Abrahamsson, även han ifrån Falköping, redo med både ringar och tång. Man brukar säga att det motsvarar en vigselring ungefär. Ungarna förde ett väldans oväsen, men efter att de hade fått några klappar över ryggen blir de lugna och tysta. Med statistiken eller de här ringmärkningarna så gått vidare på något sätt att, eller hur funkar det med själva märkningen? Jo, det funkar på det viset att det finns en institution i Sverige, Naturhistoriska riksmuseet. Allt var över på några minuter och så var det dags att återvända upp i holken igen. Vi lämnade området så att föräldrarna fick komma tillbaka till sina ungar. Så ett stort tack till Åke och hans gäng ifrån glada och lyckliga åskådare. Och gladast var nog jag.